I dagens program av Resa med husbil så blir det både chips och kannibaler. Nu reser vi igen. Vi är på väg mot Kullahalvön, närmare bestämt det lilla samhället Viken strax utanför Höganäs. Viken var en gång i tiden en stor sjöfartsort med segelfartyg som avgick mot världens alla hav. Numer är det endast en del av fisket som lever kvar och de stora segelfartygen har ersatts av privata båtar för nöjesseglingar. Men bördig jord finns kvar än idag och här odlar man allt från tomater till potatis. Och idag så är det potatisen vi ska kika närmare på. För här ligger nämligen Vikens alldeles egna chipsfabrik. Hej! Välkomna! Hej, hej! Hej, hej! Ja, ska vi göra chips? Jajamän, nu går vi in och kollar. Hej! Det är jag som är Bertil. Idag ska vi titta hur vi gör Larssons chips. Vi är ju ingen stor tillverkare så vi gör ju av med 150-200 ton potatis på ett år ungefär. 200 ton? Ja. Så det är inte så mycket alltså om man pratar potatisodling. Det ser ut som en rödbeta. Är de släkt med varandra? Vilka är potatisen och rödbetor, eller? Är de släkt? Nej. Sen har du också en hobby. Ja, jag har en liten bank på potatishus så jag har ju några hundra sorter. Så din hobby är potatis? Du jobbar med potatis och din hobby är potatis? Ja, och det är ju lite jobbigt för man måste ju sätta dem varje år och plocka varje år. Det har varit lättare att samla på frimarken. Hur många sorter har du? Ja, det är några 150 tror jag det är någonting. 450? Det är olika sorter. 450 sorters potatis? 450 sorter, ja. Ungefär. Alltså, då måste man vara nördig. Ja, lite intresserad i alla fall. Lite. Då går vi och tittar på det här. Kolla, så mycket chips. Potatisen trillar ner där uppifrån. De är ju då tvättade med skalet på. Så man har stärkelsen kvar i potatisen. Och alla smaker och sånt mineraler är kvar i potatisen. Ja. Men det gör att man kan bara koka små batcher annars slipper skivorna ihop. Så vi kokar en 10-12 kilo åt gången. Och så trillar de ner i skivan och de skivar då potatisen som sprutar ner i grytan. Den här grytan det är en gammal gryta från 50-60-talet från USA, en riktig originalgryta. Som är då moderniserad med en hydraulisk visp och en skuffa. Som öser upp det. Men ska vi trycka på knappen? Det gör vi, ja. Oj. Här bara ramlar vi ner en massa chips. Hur varmt var det sa du? 140 grader. Och det här är alltså det som är grytfriterat. Ja, precis. Originalmetoden. För jag tänker när jag tänker gryta så tänker jag ju min lilla gryta hemma vid spisen. Ja, den är ju helt öppen eldad. Vi ser strax när gaslågorna går igång. Det är stora tuber i sidan. Så en öppen gaslåga under till som värmer den under till. Hur lång tid är nu kvar? Det är en minut ungefär. Jag räknar på att det blir ungefär 300 gram gott av 1 kilo potatis. 300 gram? Ja. Det var inte mycket kvar. Och så står han och fiskar här borta också. Ja, lite grann är de kvar i... Nu? Det ser ut som en tvättkorg det här. Ja, det är en centrifug. Vi centrifugerar bort överskottsfettet. Och det är vårt eget patent höll jag på att säga. Så detta är ju inte en sån salladscentrifug. Så man kan säga att det är lite smalchips det här? Det är ju det, är med stärkelsen kvar så går inte fettet in i mitten. Och då upplever man gärna de här kettlechipsen lite fetare. Men det är för att fettet ligger på utsidan. Ja. Men så kommer vi på det om vi använder en fritös och centrifugerar dem. Då blir man av med det ytfettet. Ska ni ha helt varma chips här? Så goda chips. Men äter du också? Ja. Du måste också äta chips. Inte så mycket chips kvar om vi ska stå här och äta upp allting. Nej. Ja, det klarar sig nog.
Jag är lite chockad nu. Alltså, jag har aldrig sett så här mycket chips på en och samma ställe. Nej. Så Vill du så kör vi ner ett nytt kok igen. Ja, men vi kör en till. Mera chips. Ja. Får jag starta? Ja. 1, 2, 3. Nu kan man ju nästan kalla sig för chipsmästare. Ja, det är bra bit på väg i alla fall. Så behöver du extra arbetskraft? Det händer ibland. Ja. Det är bara så att du inte sitter och äter för mycket. Nej, för det känns väldigt bra. Vad ska vi göra nu, Bertil? Vad är det som är på gång? Är jag bra på att sortera, tycker du? Ja, det börjar ju ta sig. Ja. Du är ganska snabb faktiskt. Ja, Man ska ha handskar på sig när man sorterar, det har jag Bertil sagt. Jag tror Sigge är på chipsjakt. Nu så kommer kryddor och salt, det som vi använder. Det är själva kryddan, så går det in här i tunnan och då går de runt. Okej. Och blandas med saltet. Så här är det saltade. Ja, det var ett till. Det här var bra. Det var bra med sånt. Det är så gott. Vad sa du? Chipsen var nice. Vad nice. De var jättegoda. Ja, nej, sen går ju då chipsen upp här på det transportbandet. Ja. Och där uppe är det en våg med 10 vågskålar. Okej. Och så är det en dator som räknar ut och släpper ner när det är rätt mängd. Idag kör vi 125 grams påsar. Här kommer ju påsarna. Jajamän. Alltså det är sjuka att de här är helt varma fortfarande. Sen. Hur många lådor har du packat mina dagar? Ja, det är så mycket kan jag inte räkna. Bra. Kom Sigge. Är ni redo för att äta chips? Ja! Ja. Vad har vi? Vi har dillgräslök här med gräddfil. Ja. Här har vi ju en annan salt, det vi kallar för viltpotatis. Det är Solano Porreia, så det är ingen vanlig potatissort. Kokar man den som vanlig potatis så är det bara halva koktiden jämfört med vanlig. Där kommer Frida. Helt annan karaktär. Vi har ju de som är väldigt populära på våren. Våra sparrischips. Kryddad med grön sparris som är frystorkad och malt. Har du tänkt på att jag tar väldigt många chips varje gång? Jag säger inget. Bara äter. Här har vi extra lagrad ost. Cheddar och parmesanpulver. Doppa i lite flytande honung och sånt här. Så blir det alltså, ja, får den här smaken. Gud så gott. Smakade ostbågen. Och det är vår senaste smak. Man ser ju osten här. Sen har vi då och nu kör vi de här barbecuen har vi kört i röd potatis faktiskt. Häftigt. Vi smakar. Jag skäms lite när jag tar så många. Nej, det ska du inte göra. Nej. Jättegoda. Fantastiskt goda. Jag kan faktiskt gå runt och stå här hos dig. Så kan Precis. Vi har ju faktiskt vinäger har vi inte testat ju. Det är 3 sorters äppelcider. Tar du vinäger? Ja. Äppelcider, Det var inte vinäger. Vinäger. Ja, det är på. Aldrig. Vinäger. Vinäger. Det var väldigt fint sagt av dig. Okej. Det är i alla fall 3 sorter som äkta äppelcidervinäger som är spraytorkat. Som man får fram ett pulver. Så det är vinäger. Så de är lite grann mildare än vanliga sådana här. De är jättegoda. Ja, nu kommer vi till denna speciella. Det är hatad eller älskad. Det är bara 2 läger. Ja, För detta är samma. Det är... men jag tar bara ett. Ja. För en gångs skull. Det var värre på de andra. Så de ser ju goda ut. Vad fan det här? 1, 2, 3. Det luktar han. Nej. Fy fan. Ja, du har den. Jag är ledsen att säga det Bertil, men det här var inte... Din. Det var inte min favorit. Nej. Men vi kan göra så här. Sabina, prova den här. Du gillar lakrits, eller hur? Testa den där. Jättegod. Skojar du? Ska du ha mer? Är det någon chipshemlighet det där? Med
Vi tackar Bertil för hans rundvandring i fabriken och pojken på påsen är Ture, där och då 5 år gammal. Att han ser så nöjd ut var för att fotografen gav honom 25 öre för att vara med på bild. Och tittar man noga så ser man handen knuten i fickan där han håller sin 25-öring hårt. Vi vinkar adjö till bonden Bertil som med trygg hand lotsat oss genom chipstillverkningens alla steg. Och när Bertil Larsson vänder sig om och återgår till produktionen kan det inte undgå mig att få en tanke. Att Ture skulle ha varit stolt över att gården förvaltats vidare med samma kärlek och passion som alltid. Ni vet, så där stolt och med ett sånt där leende som när han fick sin 25-öring. Ett leende som nu återfinns på Larssons alla chipspåsar. Då var jag på väg mot Önneköp. Jag har lämnat barnen hemma för jag ska träffa äventyraren Arnold som har ett eget kannibalmuseum hemma på sin gård. Önneköp, var det nu ligger. Här är ju bara åkrar. Här kan det inte vara. Det måste ju ligga här någonstans. Ja, inte helt lätt att hitta. Byn har ungefär 200 invånare. Men här finns ju faktiskt en liten butik och lite annat smått och gott. Kanske inte rätt årstid att besöka Kivik, men fint är det. Fan, jag har ingen bensin heller. Finns det någon mack här någonstans? Bränslet räckte hela vägen fram och nu svänger jag av mot Arnolds lilla livsverk. Jag tar av vägen och in på en grusväg och där, uppe vid Arnolds gård, går hönorna helt fritt. Välkommen till Kannibalmuseet och till Önneköp, en fantastisk by som jag och min fru Ann-Britt bor i. Och här har jag har rest i 180 länder i mitt liv och samlat lite udda prylar från resor runt om i världen och infödningar jag har bott med och till och med kannibaler jag har träffat. Så att det har jag samlat lite av de prylarna i mitt gamla hönshus. Så välkommen in! Den här köpte jag i Burma eller Myanmar, man kan säga både och. En gammal klocka som en lokförare hade. Men ja. Är den gjord av en tjurpenis? Ja, just det. Och det här är en dromedarpiska från Libyen. En dromedarpenis då? Nej, så inte. Jag vill inte prata om det. Mexiko. Hur får du hem alla sakerna? Ja, hur mycket har jag inte fått hem? Jag tänker att det är svårt för mig att få hem en badboll från en semester. Ja. Jag tänker. Kom in. Det här, han kallar jag för Folke Jansson för det är min vän liksom. Det här var en paddel. Nej, det här är faktiskt ett anfallsvapen. Ja, okej. Ja. Vi plockar ner den igen. Kan man lyfta den här? Ja, det är ju en sån nilvaranödla. De kan ju bli 2,5 meter lång. De är ju supergiftiga. Alltså saliven är giftig. Det är precis som komodovaraner. Den är lite söt tycker jag. Söt? Ja, tycker jag. Lite. Udda. Nej, jag kan inte. Hur gick det där? Nej, det var inte vackert. Nej, det blev inte svar. Så. Då blev det party. Du hade bättre tryck på den här än... Tar man de heter tsansas i Sydamerika där man skär av skinnet på baksidan och så tar av det försiktigt och så syr man igen det och så kokar man det i speciellt barkvatten och har het sand och sånt och så går allting ut på att ta kraften från den döde till sig själv. Alltså om du ser en sån liten man som kommer springande så är det ju, allting har ju en betydelse va. Du kan ju inte fokusera blicken när han rör det och alla de här fjädrarna flyger omkring va. Så allting har ju en mening va. Och det här är en... Vad röker man i den här då? Ingen aning. Ja, dock. Ta försiktigt på det. Så du inte tar bort spikarna.
vi kan ju säga att det är hokus pokus, men det fungerar ju alldeles ypperligt. För alla tror på det. Ska du veta. Så att det fungerar riktigt bra. Voodoo alltså. Jag blev bjuden på katt också. Av en voodoo-präst i Haiti. Det är en bit av Haile Selassies badrumskakel. Har du plockat bort det? Ja. Då tog jag en bit av hans kröningstapet där. Du har tagit hans tapet och du har tagit hans badrum. Piggare då. Vad äckligt. Alltså en riktig orm där i. Ja, just det. Lite sötaktigt. Har du räknat hur mycket saker har du? Nej. Nej. Ingen statistik? Nej. Statistik är nog ingenting för Arnold. Men han visar gärna runt på gården där han bor och lägger gärna ett gott ord för fruns keramik. Keramik som hon gör med bara tummarna. Ja, Arnold har redan skrivit några böcker, men jag hoppas faktiskt inte att det blir fler. För Arnolds berättelser är så starka och så otroligt många från hans resor till de 180 länderna han har varit i. Besöker man Arnold så får man ett minne för livet. För det är bara genom Arnolds röst som berättelserna får liv. I'm a traveling man liksom. Så är det ju. Om ni gillar vår video så glöm inte att prenumerera, kommentera, trycka en tumme upp eller tumme ner tills vi ses igen. Hej då! När jag tänker på hela Europa och på oss som hör hem